Vadå? Få se. Fråga inte vad den är. What's up? Nej, alltså... Nice, man. Det här är lite sjukt. Vi gjorde en intervju igår. Ja. Men jag kommer inte ihåg att vi har satt där. Vad är det som har... Åh, det här är inte så bra. Nej, men alltså... Jag är så ledsen. Jag har inget minne av att vi sa det här. Alltså, det där är ju sjukt. Är det på riktigt? Ja, de har väl hört det där, kanske. Men alltså, nej, det skulle jag aldrig ha sagt. Nej, vad hemskt. Har inte din fru ringt idag? Nej. Du är lite svettig. Ja. Det kommer. Det kommer drypande. Nu får du sluta svettas för att ja. Det är inte på riktigt. Jag såg framför mig min fru och mina stackars barn, svärfar. Till och med hundarna skulle nog sett bekymrade ut. Skål för Unes balle!